historia. Och lite tjuv och polis. Och så kan vi ta historia. Och Obama också. Hej mamma. Hej. Ja, går det bra idag eller? Ja, det går bra. Toppen. Lycka till under dagen. Ja, polis. Och varför jag säger liksom så mycket är för att ni säger att jag säger liksom så mycket. Och då blir det att jag lätt säger liksom. Och det är inte mitt fel för jag kommer från Stockholm då. Något då. Hello darkness my old friend. Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping, and a vision that was planted in my brain still remains. Ny vecka, nya möjligheter, nu kör vi matten! Hej allesammans och välkomna till dagens mattelektion. Idag så ska vi jobba med den här tavlan, men vad är den? Jag har er superelever och ni klarar ju allt. Idag börjar vi med det här talet och ni kan börja jobba två och två, men det fixar ni ju galant. Sen går vi igenom resten, men det kan vi ta en genomgång på. Kämpa på nu, make it to make it! Idag ska vi spela fotboll. Det här är en fotboll. Nu sparkar man på så där. Det här gör man. Spelberoende. Ja, du måste börja läsa lite mer och spela lite mindre kort. Jag läser, så jag har inte något spelberoende. Är du säker på det? Ursäkta mig tjejer, jag hör ju vad ni sitter och pratar om, spelberoende. Och här är någonting som jag tror ni skulle kunna ha nytta av. Ja, hon behöver det. Ja, jag föreslår att du läser det där. Ja, men jag har nog inget spelberoende. Ja, kolla först, läs först och sen tänker du efter och se om det stämmer på dig. Okej.
Nej, nej! Kaffe! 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 Det kommer aldrig funka. Ja, klassen. Idag så hände någonting väldigt jobbigt. Jag hittade Valle, sitter vid datan, spelar Minecraft hela natten. Micke har sitter vid telefonen hela natten. Ja, och kaffemaskinen var slut, så nu är jag tvungen att dricka te. Det här var inte en tepåse. Nej. Åh gud, nu börjar det. Nej, men svält. Klassen, 40 minuter kvar. Gå, gå, bara försvinn. Jag gillar verkligen inte kaffe. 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 Vad kul att du kunde komma, Anders. Ja, det var kul. Shit, vad varmt där. Jag måste ta med skorna. Du lite så här till det. Men jag tycker både mönsterpassningen är helt perfekt. Jag tycker sommarna funkar väldigt bra. Så här, mönsterpassningen ser perfekt ut. Du kan luta dig över lite och liksom ta i tyget lite. Så här så att du tar. Nej, du ska bara säga, jag vet inte om det är bra det här. Jag vet inte om det passar. Jag vet inte om det passar. Bra. Det var det. Ja, precis. Det var allt. Det var varmt. Ja. Bra, vilket fint tyg det var. Ska du ha hela ryggen full med 30 år? Ja, nu är ni klara. Tack så hemskt mycket, hörni. Nu! Akta huvudet!
Nej, jag kör då. Jag tycker det. Jag ska inte. Öppna!